kommer vi göra så bara Sofia 35. Och när man det spänner sista som går nu kvart över två. Och inte var det 15. De bor nu kämmer högstationen i Delsbyn. Snattbuss, den sista nattbussen, den bussen i Delsbyn. Nu har vi gjort sista. Sista bussen till Sofia gick 10 över 1. Det är bara sista bussen till Delsbyn då. Tjå hej.